Okej, Hasse, berätta, vad är det vi ser på bilden här? Det här är ju björnen i Rättvik, den berömda björnen som sköts av kung Oscar den andra och sen har stått på museet i många år, men som då en dag plötsligt försvann, blev stulen. Hur ovanlig är den här stölden? Den är helt unik. Jag har aldrig hört talas om en uppstoppad björn tidigare som har blivit stulen. Och finns det några liknande fall som ni har tagit upp i Efterlys som du kan påminna om det här fallet? Inte på det sättet att det har varit så en stor björn. Det närmaste jag kommer på är ju de här tjuvarna i ett solarium som skulle stjäla akvariet. Det känns ju också lika värdelöst. Då ska de ett akvarium till. Och det var väldigt långt, typ 2 meter. Och så när de skulle bära ut det så föll det ihop och alla fiskarna åkte ut. Men vad jag förstår så kom inga fiskar till skada. Vem tror du gjorde det här? Jag tror att allt det här är en enda plan som de har. De har varit där och sett till så att de har avlarmat och ställt upp fönstren. De har hämtat den. De har haft den i någon tillställning, i något evenemang. På något sätt har den varit med och sen har de kört tillbaka den. Det var planen från början. Tror du att det här fallet kommer få en lösning? Jag tror att förr eller senare så kommer någon berätta, för jag tror att de som har gjort det här tyckte det var ganska cool. Och de har ett behov av att berätta, men de väntar tills de juridiskt känner sig trygga.